Fantastic Sound är tre olika artister. Anaya, Etzia och Ariella Day, mig. Plus gitarristen Susanna Risberg. Och så DJ Nene och Eka Scratch. Och jag krossar din dom. Försök komma till stånd av din svaga bandman. Mycket, ja, alltså det är jättebra att det är högt, för det kommer tycka att det låter så här. Ja, och sen när ni är ut liksom hitåt, de här sitter så pass långt bak, så ni kommer alltid höra dem högre än vad ni... Jag är DJ i Fantastic Sound, tillsammans med... Eka Scratch, because I scratch a lot. Vi har haft den tanken sjukt länge, alltså i flera år, att liksom ha en ganska så här fast konstellation, vad är... Fantastic Live, för det har alltid varit många som har hört av sig och velat boka Fantastic som ett kollektiv, och då har vi alla år gjort så många olika konstellationer, och då blir det ju svårt att repa ihop någonting som känns fett. Och sen blev det det här gänget. För mig är Fantastic Sound en väldigt så här ojante show med liksom så här, bara allt det vi tyckte var fett har vi liksom komprimerat in i en liten boll, och det kommer vara så här big bang av den bollen nu. Det är ett sound som det låter av Fantastic, och det är en fett blandning av hip hop, reggae, dancehall. Fantastic Sound för mig, jag tycker att det är min lilla familj. För mig så är Fantastic Sound ett sätt att visa kvinnor, unga tjejer, killar också för den delen, att vi kan. Vi kan stå på en scen, vi kommer alla från olika bakgrunder, vi har inte samarbetat ihop, vi har inte samarbetat med de flesta av de här faktiskt. Men nu bygger vi någonting genuint här, och så ska vi leverera det för kidsen, och det är det vi gör, det är det för mig. Visa att vi tjejer, vi kan också. Fet jävla show på Solidaritet Arena. Det är premiären för Fantastic Sound-gruppen och våran feta show här i Stockholm. Vi har hållit på i 6 veckor med ungefär, repat, hängt, vibbat, och det är Fantastic Sound, och det är första gången vi spelar tillsammans med er och med varandra. Så innan jag langar över till Eka Scratch här vid min sida, så vill jag bara att ni ska bygga upp Etzia, Ariella Day och Anna Jett! Kärlek, bara kärlek har vi!
Vet du vad? Varje dag tittar jag in i spegeln, säger vad? Missy, missy, ready, skiten klart. Genom sår en riktig bombarklatt soldat. Vet du vad vi säger? Jag och mina tjejer. Oj, oj, oj. Vi röjer en ställning. Inga whitear som vi för. Går upp på scen och de säger det gör då. One again. Rally claiming på tonins och pass. Stället lyfter upp som en tornado. Snubbar börjar line upp sig på rad. Som skönhet hade de aldrig skådat. Bad, bad, I'm a bad, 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 I'm a bad, bad, I'm a bad, I'm a bad, bad, I'm a bad, I'm a bad, bad, I'm a bad, I'm a bad, I'm a bad, bad, I'm a bad, bad, I'm a bad, bad, I'm a bad, I'm a bad, I'm a bad, bad, I'm a bad, I'm a bad, I'm a bad, bad, I'm a bad, I'm a bad, I'm a bad, bad, I'm a pretty damn bad, woo! Fantastic! Tack så fan! Tack så fan! Tack så jättemycket! Tack så mycket! Tack så mycket! Vad ska jag säga? Helvete. Det var så jävla kul. Jag bara, så jävla kul. Alltså, det är det allt handlar om, liksom. Jag bara, våga och testa och vara roligt. Och göra det tillsammans. Våga göra det tillsammans. Bara, gör det som en fucking kollektiv. Det är så här. Fet kväll, fet kväll. Boom, fantastic i huset. Klubb fantastic. Kom nästa gång eller det blir en dong dong.